Det är en hind längre fram. Välkomna till ett nytt avsnitt av Bra jakt. Idag är vi i Norrtälje, ute på en ö där det finns möjlighet att skjuta mufflon och dov framförallt. Det kommer släppas massa taxar och kommer vara 2 drev under dagen. Så att häng med. Idag är första gången jag jagar med Swarovskis nya Z8i+. Den har vi använt mycket förut, men inte den där plusmodellen. Den har ett bredare synfält. Så på engångsförstoring på 100 meter så ser man 50 meter i bredd. Tidigare var det 42 meter. Kalv och spets primärt, även smaldjur och en kapital, om det är riktigt fin. Så här på bagger på mufflonen så vill vi skjuta lamm, inte de som är födda i september men februari lamm, ensamma attacker och en riktigt stor kapital som alltså ska ha vänt och gått uppåt. Vi skjuter rådjur jägarmässigt, vildsvin jägarmässigt, räv, en älgkalv. Är det 2? Ja, det kommer jag få på någon. Bakom löven och gula löven ser man rumpan. Den var inte så stor. Oj, det är en fin. Fan vad en kul fång där. Det var ett bra gäng med mufflon där. Det var någon riktigt fina gamla baggar med där. Tyvärr gick de på hällen så vi hade ingen kul fång.
fick inte skjuta, men det var 2 riktigt fina baggar. Nu fick vi radiomeddelande att den kapitala dovhjorten är påskjuten i alla fall. Så tills vidare är det skjutförbud på den. Vad är fin nu? Ja, det är typiskt. Det storskogen det passerade precis. Den andra är påskjuten. Vi får hoppas att den ligger nu. Ja, bryter vi första såten. Och det var ju ett klart händelserikt drev här. Nu fick vi inte med det på film, men det kom ytterligare en skovel på slutet och stannade på 50 meter. Men den låg ju, den som sköts på först, och den var faktiskt jättefin, så det var kul. Och man kan väl summera det här passet som stolpe ut helt enkelt. Vi hade först de här som kom smygandes där. Jag var lite osäker på vad som var vad. Jag är inte så supervan att se mufflon själva. Förmodligen var det 2 lamm. För sen kom det en bagge och sen den stora gruppen. Så de var förmodligen ganska nära oss här och de gick själva. Så den kunde vi, det var inget riktigt bra läge, men det var skjutbara djur. Så att nu laddar vi om för eftermiddagen. Antingen så är det någon som vill lära få verka som ett bra pass. Eller så är det ett bra pass. Det får eftermiddagen utvisa. Nu ska vi vi jagar egentligen samma område fast ett varv till. Så att vi använder i stort sett samma pass som det gjordes på förmiddagen. Och nu ska vi släppas taxar igen. Hoppas att vi kan ha lite bättre framgång. Att det liksom går stolpe in den här gången, inte stolpe ut som det gjorde under förmiddagen. Och idag satt på Stalon Victor, den här låga profilen. För att det ska störa så lite som möjligt i synfältet. Dämpar ju väldigt bra med 308. Och en superbra grej som kommer till nytta idag när det är lite kallare, man sitter på pass över 2 timmar. Då har jag ställt upp trycket ett hack. Vilket var enkelt att göra med en nyckel. Jag har ställt upp ett klick så att säga, så det blir lite trögare. Lite mer vikt på avtryckaren. Till skillnad från när vi var i Norge till exempel. Man vill skjuta ett långt skott. Då vill man ha känsligare avtryckare. Men nu när man är lite kall, lite okänsligare, justerar man bara det.
litet lamm för att skjutas, alltså som är födda i september. För blir de av med sina lamm, de föds i februari, då får de nya lamm. Brunstar de av så får de nya lamm i september. Så de var jättesmå. Då var det 2 tackor, 2 lamm och ytterligare en tacka. Men jag är inte säker på vilka som tillhörde vilken, så jag vågar inte skjuta. Kvar där. Okej. Det här blir spännande. Kom med här. Vi hörde dem inte. Vi står precis vid vattnet. Det är lite svårt att höra hela tiden. Så jag plötsligt såg jag bara någonting röra sig. Och det var ett gäng på 6, tror jag. Innar och kalvar. Och sen smög de ut här. Så att försökte vara lite kall och få ett bra läge, och det blev ett fint läge på en kall. Så att vinden har vänt, eller vad säger man? Nej, den kommer ner. Undrar var den gruppen tog vägen som vi sköt kalven ifrån förut, så kom de här. Och precis när de var på väg fram, då small det från någon granne. Så då blev de lite skraj och sprang upp. Jag trodde de skulle komma i silhuett där, men det gjorde de inte. De gick ner. Och sen tycker det är svårt med storleken idag. De är små, hindarna också. Men när de är 4 kom, då den kändes också liten, så då sköt jag den. Och den tecknade för träff. Jag kände att det var bra med. Kanske lite lågt. Och så ställde de sig här nere. Och så smög de ut. Och då fick jag bestämma mig för att skjuta en av dem. Och då såg jag att den som var träffad sedan tidigare, jag visste inte om den låg eller den stod där. Så då sköt jag den. Så att det blev 2 där. Kul.
Det kom en ensam in som inte visade sig vara ensam. Den gick ut ensam i så långt vi kunde se var den ensam. Och så sköt, då kom en kalv bakom. Som tur var så hade han velat om och skjuta den också. Båda skotten kändes bra och kalven gick ju i ordentligt upp så att jag är tämligen säker på att de ligger där borta. Vi får gå fram och kolla sen. Det är en hind längre fram. Det här börjar nästan bli löjligt. Kom det en grupp till. Och jag vet inte om de fick vittring av den andra kalven som ligger här och vek av. Jag fick bra häng på den ändå. Så att det tog bra det där skottet. Så att den gick ner och sen upp. Man kunde misstänka att den var dåligt träffad då. Men man såg tydligt att det satt en träff i 5-1 i stort sett. Så att det bara lät den vara. Det fanns ingen anledning att skjuta på den. Kul. Har vi brutit jakten för dagen. Jag behåller magasinet i det. Vi ska gå och kolla på den här hinden och kalven. Jag tror att de ligger där, men man vill i alla fall ha bössan redo ifall att det skulle gå upp något. De har inte gått långt. Ser det, effekten av tipstrike där, att den gick i backen ordentligt, pang, och sen ändå reste sig upp. Ja, hade lite liv kvar i sig. Men det är verkligen, knockdown-effekten är ju inte så mycket att prata om. Ja, jag har satt något långt bak, men ja, går vi och tittar på de andra också. Ja, titta. Här har vi första skottet. Den sitter lågt, men har tagit knäckt revben. Det var tur att vi är nog dålig. Men ja, det var för lågt skott, men rätt i sida då. Så det var ju väldigt tur att den där visade upp sig så bra. Hur sammanfattar man en sån här dag och sån här pass? Vi har haft fantastiskt med vilt i pass. Vi har haft stora mufflon, många mufflon, dovskovel och sen en massa fina chanser på dåvilt. Och lyckades skjuta hela 5 kalvar och en hind. Hinden var ju dock liksom inte riktigt i rätt ordning, men det löste sig på ett bra sätt ändå. Kul att ni har tittat. Nu återstår bara att passa de här och sen ska de ut ur skogen. Hoppas vi ses snart igen.